Många drömmer om att göra riktigt snygga tilläggningar, men det är inte så enkelt alltid. Men det finns bot. Ja, absolut. Slaper har ett nytt system som heter SX som är poddar. Och fördelen med dem är att man behöver inte liksom göra stora plastarbeten för att installera dem. Precis, man köper helt enkelt en box som man mer eller mindre sätter på från utsidan. Och man borrar bara några få hål och för att få dit strömmen och få lite fästpunkter. Men inget stort plastarbete. Nej, precis. Och det är precis så det funkar. Och särskilt på aktern så kan det vara svårt att få plats. Sleipner själva säger att det här är världens mest kompakta bog- och akterpropeller. Ja, men vi har ju sett det här på riktigt stora båtar, men nu finns det ju tillgängligt då på mindre. Man kan ha på en liten båt som helst så länge det, som du säger, finns plats. Det funkar ju smidigast, antar jag, på båtar som har dubbla motorer där man kan sätta den här akterpropellen i mitten. Ja, men det går även om man har en singelmontage. För då kan man ha 2 såna här poddar på var sida av motorn. Bara att köpa en till. Ja, exakt. Om man är tvungen att sätta propellen ganska högt upp så är det ju risk att det suger luft och då blir det ju inte så bra verkan på propellen. Men då har de en lösning på det med en kåpa som man sätter över så att den får full kraft i alla fall. Ja visst, och det är också smart om man har liksom utbyggnader i form av badstegar eller badbryggor och såna här saker. Så att det skyddar lite, menar du? Ja, inte bara skyddar utan man får en bra strömning på vattnet. Ja, är det sant. En annan fördel är att de här är möjliga att få steglösa. Och det är en jätteskillnad, det har ju vi märkt. Ja, verkligen. Det är så mysigt att gå in i en hamn och liksom smyga sig lite åt sidan istället för det där klassiska Exakt. Så att kunna göra det med både för- och akter och liksom, ja, man kan göra precis vilken manöver man vill. Och sen på segelbåtar eller så här deplacementgående båtar som inte går så snabbt, så finns ju de här bogpropellrarna där man kan ha en podd som man monterar under stäven. Ja, det ser i min kappseglande värld helt vansinnigt ut. Men tydligen ska de göra väldigt lite motstånd enligt utsago. Så den sitter där som en halvt strömlinjeformad klump. Ja, det gör ju ont i mig, men de säger att är du en cruiser så gör ingenting. Alltså, ja, nej precis. Alltså, motståndet är ungefär 3 kilo vid 7 knops fart. Ja, det låter ju inte så farligt. Så att det är inte så farligt. Och om man inte behöver liksom kapsla runt där så skulle jag inte ha något problem med det. Precis. Och sen är det också att bussningarna på den här podden i stäven, den har så här, det är neoprenbussningar så att den klarar av om den får en smäll vid en grundstötning. Jaha, ja, det låter ju fantastiskt. Ja, och priset på den är från 28 000 kronor. Och det kan man tycka, det är väldigt mycket pengar. Men om man betänker vad mycket man sparar i arbete och varvsarbete så kanske inte är så farligt. Nej, och alla bryggor man inte kommer att krascha in i.